Fjärilar är onekligen små konstverk målade med finstämd kolorit. Och ingenstans i djurvärlden finner vi en mer fantastisk miniatyrmålning än hos släktet Caligo. Fjärilens baksida är ett porträtt. Ett porträtt av en uggla. Kan det vara en ren tillfällighet? Knappast. Fjärilen flyger bara i skymningen. Den tid då en insektätande fågel har all anledning att se upp för dvärgjuven som har småfågel på menyn. Fjäderkransar och öga är noga kopierade. Och lägg märke till att fjärilens porträtt visar en hungrig, angreppslysten dvärgjuv. Miniatyren har otroligt fina detaljer. Särskilt ögat som tycks spegla urskogens grenar och blad mot en skymningshimmel. Ett verk som hundratusentals generationers genförändringar har samverkat till.